Juha Merivaara var fullt klädd. Bomullsbyxor, seglarjacka och seglarskor. Kroppen såg stark och storvuxen ut. Kylan hade gjort musklerna stela. Har du rört vid kroppen? Ja, ropade Micke till. Det är klart att jag drog upp honom ur vattnet. Jag kände efter pulsen och försökte med konstgjord andning trots att jag visste att det inte skulle hjälpa. Det är väl det första man gör. Man tänker inte på polisutredningar. Nej. Har någon mer varit här? Tapsa följde med mig tillbaka. Vi ringde polisen från hans mobil. Vi rörde inget mer. Även om det kändes som om vi borde ha lyft Joha längre upp och täckt över honom. Micke försökte dölja en sväljning genom att suga till på sin pipa. Det var först då jag insåg hur omskakad han var. Tack för hjälpen. Du kan gå in i skydd från regnet. Jag hade velat säga något vänligare till Micke eller åtminstone klappa honom på axeln, men jag kunde inte. Ramlat, säkert halkat, gissade Koivo när Micke var utom hörhåll. Det är allt förbannat halt här, men jag hade trott att Merivaara skulle ha vett att akta sig. Jag tycker att såret i huvudet sitter lite underligt. Man skulle tro att man slår i bakhuvudet och inte pannan när man ramlar. Ansiktet tycks också vara sargat. Jag tog på mig skyddshandskar och lyfte försiktigt på Juha Merivaaras huvud. Ansiktet var helt täckt av blod, näsan bruten. Det hade runnit ut järnsubstans på stenen som Micke hade lyft upp sin bror på. Blev det sådana märken om man halkade på klippan?